i Malmö Arena idag i Champions Hockey League fick vi se en 0-2 debuterar i A-laget. Det är som man känner sig riktigt gammal på läktaren när man ser er ute på isen. Hur tyckte du det kändes? Jag tyckte det kändes bra. En bra debut och gött med vinst såklart. Vad tänkte du på när du fick veta att du skulle spela den här matchen? Jag blev jätteglad. Ringde mamma och pappa och berättade och ville bara ladda upp inför matchen. Har de varit här? De är ju från Ljungby. Mm. Ja, de kom ner idag och kollade på matchen, hela familjen. Jag antar att de blev stolta över det de fick se. Ja, det tror jag. Vad sa tränarna till dig efter matchen? Vi på läktaren var ju imponerande över ditt spel. Jo, men de tyckte det var gjorde en bra match idag. En bra debut. Underlättar att ni spelar på samma sätt nere i J20 och J18, att det genomsyrar hela föreningen, att det är samma spel du ska visa här i A-laget? Ja, det gör det. Man vet ju systemet och känner sig hemma då. Din bakgrund då, du kommer upp från Ljungby, men du kommer hit här till Malmö i samband med hockeygymnasiet, att det blir intag här. Berätta lite om din karriär så här långt. Jag är uppvuxen i Ljungby, spelat i Troja ända tills så. 6 månader sedan flyttade jag till Malmö och började spela här i U16, i slutet av U16 och nu början av J18 HG. Och det känns bra så här långt att vara i Malmö? Jag trivs jättebra här i Malmö. Men jag antar att du inte räknade med en så här snabb A-lagschans? Nej, det gjorde jag verkligen inte. Trodde inte det skulle gå så här bra. Vad målar du upp när du så här första säsongen? Är det J18-spel eller är det J20-spel? Du är ju väldigt ung. Ja, inför säsongen så fokuserar jag på att spela så bra som möjligt i J18 och kanske få någon match i J20 som en bonus. Och jag tar allt som en bonus, alla matcher. Det ser inte ut som du var nervös idag, för du hade en väldigt kyla med pucken och man ser att du har händer så att säga. Jo, men jag försöker bara spela mitt spel och hålla i pucken och vara kall. Underlättar att din pappa har varit på en hög nivå, att han har kunnat ge dig lite tips? Ja. Han har väl hjälpt mig genom åren. Det här var rätt roligt, va? Mm, riktigt skoj var det.